Drack vin och kolla YouTube efter jobbet. Det är inte helt fel. En mysig hemmakväll. Snackar väl en 7 liter. Sjukt intressant. Okej, okay. Så recap. Det är jättesvårt att följa den här storyn just nu. Med tanke på att storyn hoppar i tid som fan. Men just nu tror jag att vi upplever... jag tror att det är nutid här. Vi har precis upplevt den här andra trailern till spelet när Abby håller på att bli hängd. Men hon blir räddad av två främlingar. Och vi slogs mot lite zombies och grejer. Och sen stannade vi upp. Vi är på väg till där Ellie är. Typ. Man chillar ju bara nu. 30 graders värme. Man vill inte röra lillfingret. Nej, word. Det är ett bra tillfälle att bara sitta inne och inte expose yourself to the outer world. Outer world. Jag ska höja tvn lite. För att få feeling. Okej, vi hoppar vidare nu. Just det, hon bröt armen. Det var stelt. Hon kom till rescue. Jag har bränt skallen. Ah, stelt. How's the arm? I have it under control. Okay. Förutom att den är helt av på typ 7 ställen då. I can't touch this stuff. It's old work. Are you? You need supplies. We're not out of the woods yet. Kan inte göra någonting här just nu. Workbench. Men vi behöver där har vi. Never seen scars going after scars before. Inte så mycket så har vi. Ja, det räcker inte långt. Shave my head. Fine, don't tell me. I really don't care. Det känns lite fel att uppgradera Abby. Med tanke på att hon har ju varit liksom antagonisten. Ja, i hela spelet än så länge. Sånt som loots. Jag vill inte gå vidare tror jag. Nu ser jag, hit inne borde jag kunna gå. Tror jag. I don't know. Can I? Eddie, I hope to God you're okay. The latest truth has fallen apart and we've been ordered back home for reassignment. I've sent 2 search parties to look for you and to no avail. Please find this note okay and come find us. Fuck these cars, Matt. Se om det... Här finns det kanske lite låt. Ooh, I find... Closest death. No one's death. Boom. Okej. Okay. Det var till workbenchen och kolla läget. Oj, vänta, vad fan är vi nu? Åh, workbenchen. Ja, ah, den har gått vilse här. Jag är inne i ett annat rum nu. Interesting. Jo. Så är det ju. Jag menar med att det känns fel att buffa henne med tanke på att man i alla fall förväntar sig att hon ska vara typ sista bossen. Det är som är lite folk. Jag har fullt HP. Det är en bra fråga det. Jag har fullt ammo. Jag har inte fullt HP. Så jag tror att vi drar en sån här. För att vi kan. Hitta, oh. Där. Jag bara hitta tillbaka till workbenchen som jag trodde att jag gick tillbaka till, men det gjorde jag inte. Jag kan ha lootat hela det här rummet i och för sig, men... Märks det att jag är vilsen här inne?
Fast nu springer jag bara runt för att... nu springer jag bara runt för att verkligen säkra att jag har kollat allting här. Alla hyllor och så. Ingenting där. Okej, här bakom har vi inte kollat, tror jag. Där har vi det. Kanske vi har. Här kan vi gå in. Ah, okej. Okay. Här var köket. Shotgun-skotten alltså. Kan ladda om den. För att jag kör den här uppe. Skitters. Här var workbenchen. Okej. Nu hänger jag med. Det var ett första, ett helt annat rum där borta. What is this? Training manual. Bring your own bullets. Yay. I like this. Oj. Craft incendiary shells. Craft two incendiary shotgun shells which fire in a wide cone, dealing heavy damage and lighting enemies on fire. Okay. Hunting ammo. Faster aim movement. More hunting pistol ammo. Okay, det där är ett ball. Jag har ingen... Kan inte göra någonting igen dock. Jo, den här kan jag. Ska bara se, vad har jag mer? Var den här vi jobbade på? Craft more shivs. Ska vi köpa den här? Bara för att det är ballt. Cool. Ska se om vi kan göra några shells också. Nu fick vi lite killar också. Typiskt. Det hade spelat ingen roll, vi hade gått för den här ändå, tror jag. Okej, ska vi gå ut och kolla om vi kan crafta något coolt på workbenchen. Då kanske vi vill... Joink. Då kanske vi vill uppgradera vår shotgun. För den här har vi ju redan eller det är bara capacity och burst fire vi inte har. Och det känns så där. Här, den här till exempel. Reload speed kanske. Damage. Kan vara riktigt bra. Jag kör damage. Jag kör damage bara för att man har bara två skott. Och det känns som att om man missar dem, alltså om de två skotten inte dödar, så tror jag inte det spelar någon roll om man är snabb på att reloada eller inte. För att jag vet inte hur man... Jag är dålig på att get behind cover och stuff ändå. Så jag kör på damage. Hoppas på att de istället kill on sight. Eller kill on shot. Kill on... What? Att de dödar direkt istället. Så jag inte behöver ladda om och få vara stressad. Får se. Får se hur det går. Okej, vi rör oss vidare. Finns det någonting här? Alltså ett till rum. Shit, vad mycket loot. Eller det här kanske är rummet vi var i innan. Det ser inte ut som att det finns någon loot här. Vet inte om jag känner... Jo, vi har varit här. Då så, var ska vi då? In. Här. En skruv. Kan vi crafta någonting här nu? Jag vet inte om jag vill... Jag tror att health kit kommer vara mer alltså viktigare än incendiary bolts, men jag vill ju testa incendiary bolts. Den där vill jag också uppgradera, tror jag. Det kan vi göra. Boom. Sen gör vi nog ett med kit istället för incendiary eller bolts, så heter det, shells. Tyvärr. Kan vi, va? Jag kan faktiskt... Ooh.
Dope. Oj. Vad behövs det där då? Okej, okay. Explosives och skissers. No. Stol ammo. Aldrig fel. Binding. En hel alkohol. Kan vi göra då? Då kan vi göra de här. Den kan vi inte göra. Vi kan göra de här. Vi gör dem. For funds. Awesome. Och det är den vi har. Och vi har incendiary bolts laddade nu. Dope. Okej, okay, where to? We're almost to the coast. Just a little farther. Demons, stay behind me. Okej. Den här var hur bra som helst. Så kan jag lead the way. Det är hon som stay behind me. Vi får se vad som finns här borta. Ingenting. Där vi. Yo to the low. Det är coolt i bilen. Jag kan inte öppna den. Jaha. Jag kan inte... Fudge. Han dodgar mig. Det är lite bull. Jag ska börja köra tegelstenen nu för att jag vill ha kvar en strike med superklubban. Hit in vi ska. Horrible man. Ner här. Då kollar vi här först. Här ser det ut. Det finns saker. Nice. Merda. Kanske kan hoppa över här. Järnrör. Frågan är om vi vill köra järnröret istället. Här höll jag på att ramla ner. Jag tror vi vill köra järnröret istället. För att den har mer kraft. Vi kan inte uppgradera den dock. Oh well. Det är saker här nere. Jag bara klippa honom i huvudet. Vänta, hur många är det här? Det är flera här. Två här, minst. Tre. Okej, jag tror inte att vi vill... Jag vill släppa ner järnröret. Det hade varit så jäkla skönt. Okej. Finns det något tyst sätt att döda dem? Jag har typ inget tyst sätt. Kan inte du bara skjuta dem med din pilbåge? Det vore jättebehagligt, kan jag tycka. Hoppa över här. Tror inte det va? Det är inte så ut. Frågan är hur vi tar oss över dit om vi testar. Yo, lo. Watch it. It's down. Ah. Oh god. Alpha. Now what? Nice. Okej, det där gick ju smidigare än jag trodde. Quite confident. You don't have to follow. You want me to leave you two on here alone? Let's just get out of here. Tyckte jag såg här. Nice. Och då kan vi... Nu kan vi göra en silencer. Det var ju trist.
Bara lite på material tror jag. Nu kan vi göra gradera vår den här. Den tror jag vi vill. Nej, vi har inte tape back. Okay. Jag såg någonting som flög förbi här också. Där, okej. Okay, vi gör en silence då bara för att vi är full på det där. Okej, okay, kan vi ta oss in här? Och slå sönder den, ja. Okej, okay, det gick att ta sig in på den. Aha, okej, okay, lol. Det finns något annat vi kan göra med. Vi kan göra fler pipe bombs. Göra fler incendiary shells, fast de kräver inte flaskorna. Visst. Ja. Kör på det här. Fullt ammo. God morgon, Slarry. Det var någonstans jag såg att man kunde gå. Det inte var den här dörren. Det kanske var här borta jag gick precis. Jag tror det. Nu ska vi se om vi kan ta oss upp på något sätt. Det hade varit coolt. Vi har varit här. Det här vi hoppade ner. Cool. Alright, vi hoppar vidare då. Get you through, you open that gate, right? We'll open it. Come on. Your turn. Watch that arm. Är det inte lättare att låta första bruden öppna dörren istället för att skicka över hon med bruten arm, kan jag tycka. Men vad vet jag? Ricky, Doc. Fuck. Hurry up. Ja, men kom igen. Jag behöver. Oj. Lite. Oh god. Jag vill inte. Okej, okay. Vi bara nitar nu alltså. Äsch. Jag vill ta bort min silencer. Oj. Ät en chiv. Oj, jag försöker dodga. Oh, nej, kicker. Ja, oh, nu är det klart. Eller nej, jag kanske dör. Kicken. Aha, okej. Okay. Klickers dör inte av chills. Jag är lite confused över det där. Jag stör mig på att jag inte kunde få av silencern på pistolen. Det är bara att jag vill inte slösa min silencer på en superattack. Ja. Oj, där kom den. Jaha, det är en till på mig. Åh gud vad jag önskar att jag kunde få upp den här nu. Okej, save you. Jag försöker. Så en till klickar. Jag vill härifrån, jag vill. Jag har ingen HP. Did I win? I can't believe I trusted scars. I think I win. Okej, okay, vi ska bara heal upp. Nej, jag fick inte. Tjena, Erik.
Kommer den kanske? Oh, shit! Okej, nu ska jag bara aima med... Åh, kom igen. Du tar mig ut. Det här är lite confusing just nu. Nu ska jag vara helt ärlig. Nähä. Dör inte av det där ut. Nu. Åh, kom igen, motherfuck. Jag hade gärna tagit mig ut här nu. På något sätt. Oj. Jag får skotten. Fick jag skotten? Jag tror jag fick skotten. Ärligt, ja. Alltså jag är... Det här suger alltså. I'm out. Nähä. Yeah, I'm fucked. Så jag tyckte jag såg en prompt vid dörren när jag klarade första vågen. Använd pipe om jag är upptagen med att springa för livet. Aha! Varför har jag mindre HP nu än vad jag hade innan? Här, kolla! Fucking scars. Här, ja, det var den jag letade efter. Okej, jag springer runt och försöker hitta någon form av ammo här. Åh, oh, gud. Det här funkar inte. Jag försöker... Okej. Okay. Jag får skjuta i huvudet. Kan jag sluta suga, eller? Aha. Okej. Okay. Jag kan inte aima i huvudet. Okay. Jag försöker typ, jag skjuter i halsen, sen bröstkorgen, så jag bara försöker trycka upp lite, men om jag trycker lite mer så... Ja, jag misstänker också att jag kan hitta en annan väg ut, men jag vet inte var utvägen är. Jag misstänker att den är här någonstans. Nej, inte här. Jag kan inte hoppa upp här. Finns det någonting jag kan dra dit? Det ser inte ut som det. Och här. Där, kanske. Jag tar mig upp dit då. Det ser lite ut som det. Okej, okay, ska vi se. Jag bara tar den här, det här livet och försöker springa. Jag ser ju ingenting heller, det hjälper ju inte då. Okej, okay, tar mig upp igen. Här? Nej. Mm. Kan ni bara lämna mig fel så jag försöker hitta en utväg. Eller ska jag bara, en pipe bomb borde kunna spränga upp en dörr kan jag tycka, men det ska väl inte vara så enkelt. Jag försöker bara... Här över, det är det, det är där de gick ut. Men gör något med bilen, jag tror inte jag. Nej. YouTube. Här känns det också som att det är smidigt. Jag får inte tid på mig att kolla runt heller. Mm. Eller ska jag bara döda dem? För det kom ju en alltså jag misstänker att jag ska döda dem med tanke på att det kom en sån här shambler efteråt. Så min gissning är att jag ska skjuta dem. Det är bara extremt svårt. Oh god. Hela huvudet. Nähä. Fan att jag inte använder upp alla skott på en zombie. Nähä. Nähä. Jag får slå i. Slå helt. Nu kommer jag klicka i där nu. Jag måste lära mig aima tror jag.
Jag vill inte använda shotgunen nu. Hade också varit skönt om jag kunde få spana med mer HP. Jag vill inte använda shotgunen nu. För att den är typ för bra. Alltså den, jag behöver nog använda den på Chamblern sen. Jag försöker med dig så mycket som möjligt. Det kan en klicka här. Det var inget bra. Det här är bra. Så nu kan vi göra så här. Okej, okay. Det är viktigt. Det är svårare. Så det gör jag. Åh nej. Jag försökte ta mig. Vad kommer när jag håller på att göra en animation? Usch. Och jag hade använt upp mina chips. Det här är väldigt irriterande att jag måste börja hela runnet med att heala mig. Annars är jag typ körd. Och sen måste jag ladda om den här. Så nu kan vi börja liksom. Jag är nyfiken på nu. Det där alltså. Det är så sjukt svåra att träffa också när man måste sikta på huvudet och de håller på att gunga runt. Om någon legit vet for a fact att jag ska hitta en annan väg ut och inte behöver slåss mot de här, säg ifrån, spoila jättegärna vad jag ska någonstans. Jag tror att det här kommer vara sån här, ja, jag trodde jag skulle bli klar med spelet idag, men det visar sig att jag höll på med det här rummet i 6 timmar och sen... Det är kräft upp. Oj! Fucking hell alltså. Att försöka skjuta HS på någon som glider runt som en wacky waving inflatable arm flailing tube man. Det är... Det här är det som tiltar mest dock. Att jag måste heala i början av varje... Jag bara ska köra shotgun på... Jag gör det. Shotgun på clickers. Och sen... Du fokuserar på clickers. Typ här. Problem solve. Finns det någon mer problem jag kan solva här eller? Det finns en liten clicker här någonstans. Oh shit! Problem solve. Det är inte en klicker när jag skjuter in då. Nu kommer det komma en klicker medan jag håller på att slåss mot den här. Jag känner på mig. Yeah. Oj, dubbel. Tog nog mer på marken där, shotgun ammo. Nej! Alltså det där är orättvist. Va? Är det två? Det är två shamblers. Kul! Jaha, ska vi börja med heala. Ja, word, Jesus. Okej, men den här taktiken funkade ju hyfsat i alla fall. Skjut den här. Om du bara kan lite flyga runt. Ladda om. Byt pistol för att skjuta här som hoppar ner här. Det är en klicker. Det borde jag ha sagt upp. Jag hade träffat. Ja, det är fan sant. Erik, det är en bra idé. När jag väl vet att han kommer. Fast han verkar komma från två olika håll. Vet du vad? Här, ät den där. Lägg igen. Så. Nej, vi kommer inte ner i tid. Där kommer en jävla seger nu. Sen... Är det någon mer? Oj, shit! Inte optimal! Okej. Okay. Vem blir det som? Kan jag få slå dig? What the?
Dö. Och nu tror jag att det här kommer bli tufft. Ja, precis. Där kom han. Nu dör jag här.